Grand Finals time. Grand Finals. Og jeg gleder meg veldig til å komme i gang. Carl Ned mot Maling. Det var Maling som sendte ned Carl Ned i Losers. For å sjekke om at det blir Elfen, eller om at det blir Maling. Jeg tviler på at han går mot nå. Han er på at han har lyst til å prøve å fortsette å bare case med Mario. Jeg tror det var fordi at han klarte å signe rett på hans spil. Ja, det er fint, men det skjer på hans spil. Det kan jo nok vi se i senere tid også. Det kan være at vi får med en nasty wolf neste good vibes, kanskje? Maybe. Eller neste sjø i november. Kallet, vi kommer på sjø i november. Du får housing. Nei, altså, jeg må det. Men det er... Datum ligger på Discord. Stop battle! Takk, første bane. Ok. Mario! Men se på vinduet. Det er jo tett av tegn. Yoshi! Og det er overraskelse i karakterpikken. Det blir Mario mot Yoshi. The green. Men det er sånn løftet som Yoshi vinner valg! Go! Det som er... Det som er sånn at... Mens mot Sonic, det er da karakteren blir litt lite. Da får vi mest å ha halvdeles på Tricons. Her inside noen person. Det er egentlig bra at jeg ikke vann, for jeg kunne ha det kraften. Altså, det er grusomt å spille mot Yoshi, uansett. Det er kontentlig for 8 karakteren. Hele smert som er ikke, altså. Men på verdensbasis er det jo gjerne 7 akasier som kommer til. Åh, Kalle Kala! Hvor er det smerte? Jeg vet ikke, det er en ganske godt som vann fra en glass. Roblox som hittet på. Han er bare... Han er bare en karakter. Altså, du er med seg. Ja, han heter Chop Off Fuse. I'm going to go to the gym.
så vänner jag fireball så kommer det väldigt upp på kolla. Det är väldigt vanskligt för Malen att gå på follow-ups. Jag tror att det är en bra idé. Jag tror att det är en bra idé. Man kör på den där igen. Det är väldigt jättigt. Nu är Malen i sin matta. Så. Finner. Man väntar bara till Ludi. Tog aldrig till Ludi spelar det bästa namnet. Så brutal. Men samma med Shock of State som Khaled går till nu. Och kom Marvin, vilken dubb han är då? Jag tror Yoshi kanske inte driver så gott på små banor. Välgar Yoshi. Ja men Mario. Det är en sån här plopp man kan sicka av till. För det är att plötsligt blir det att ta i den. Det Det som är så bra med mer specifikt som är på Mario. Man vet inte att det är en ja, men för han brukar se hur väldigt aktivt du är. Och så är jag nu med till läge. Jag tycker att det är dina matcher där jag tycker att slänt sig så mycket och säger det. Åh, man slår här. Mario! Men det var ett tydligt resultat av... Kan jag säga Big Back i stället? Men i en sån situation, kan Benna... Alltså, kan Benna kalla det? Om man är det, det är viktigast. Jaja. Allt annat är egentligen ganska grejt för Mario som regel. Och jag har hört att han bändar faktiskt Town och håller Bastion också. Vi ska gå tillbaka till Town City. Det är fan gott. Ja. Det går till Carlos. Det ser du på. Då kan han wall jump. Ja, och så kan man, inte minst så kan man... Mario! Det är kanske andra viktigare. Är det Smash Bros. Som har sidplattformarna? Nej, det är Town. Ja, det går tillbaka väldigt bra. Go! Men det är väldigt bra för Yoshi, det är väldigt bra för Yoshi. Det är väldigt bra för Yoshi. Det är väldigt bra för Yoshi.
Men det handler ikke om at du er så god i det du gjør langt. Faktisk, hvis du kan få en string i stedet for å garantere på samme måte. Og vi har ekstra potenter for Smash. Prøv å gimpe med Kate Anders din gang. Det så nesten som fikk sur. Ja, fin back air. Har du ikke tøysa? En seier i game 3. Ok. Mario! Nei, det er ikke sensorspapir. Det er reset. Nei. 2-1. Er det 2-1? Ja. Er det dum? Jeg tror det er 3. Ja, du er ikke dum, du er bare uriten. Start battle! PS2, ok, neutral i bane. Start the battle! Kan vi likevel knekke FPS overreibli med Yoshi? Tenk han bare med det. Nei, Khaled! Khaled! Han føler seg devious. Mens to er dette til Mario, sant? Så boom, plutselig boom. Ja, men det var det som kom med Lucas. Go! Det blir så jævla game, men det blir så game. Det var så for oss var det. Ser du? Oh, man ska ha något annat så på spelen. Spelet också. Oh, man ska på det där för att få någon money. Det var man som kunde få någon money. Oh, money. Dina fler. Ja, det är inte man som har det stämmer då, ägge. Det är bra att komma. Det är bra att komma och skrämpa också. Ja! Det är bra. Snälla, det är inte bra. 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 Men det är inte bra. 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 Det är inte Det är en sån här. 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 Det är
Jag ser att man är så på hur många sitter på sant. Det är den vi träffar. Ja, backen. Lite skada. Ja, det är den också. Backa in i stumpen i fjärsen. Bräng här. Kallad man och tar det tillbaka. Är det Atsat som skiljer bägge dessa spelare från att säga i Good Vibes 18? Som sagt, de har sagt på evigheter. Ska vi se, Wolf. Då har vi gått med train data här. Ska vi finna upptilt? Upptilt är 20 frame. Eller, ja, frame 20. Okej, okay. Okay, kom igen. Vänta, vad är det? Ska vi finna ut den här snakesen? Den här var 3 frames med shield. Tack igen. Det är... Det är minus 18 på shield. Nej, men... Nej. Den har blivit lätt på shield. Den här sången är... Go! Det är en för att sätta. Nej. Här brukar vi... Det är
fjes på mitt brøla natt. Ja, det er en god. Og det er en god utfordring. Men downsmashet av kickbox av alle vanlige. Det sånn ut. Dette er det jeg har fått til det. Siste fem games mot Malin. Det er spennende å ta vi går til. Vi går til Smashville. Start battle! Det er 1-0 til Carled ved reset. 1-0 til Carled ved reset. 3, 2, 1, go! Right there.
försöker han vinna matchen. Alltid att smasha vidare och fin roll. Jag lägger tillbaka. Kan jag få lov att signa vidare? Stjärnan är stoppa för kommande. Har de buffrat bergen här? Kanske ska förlåt mig om att det ska gå på bergen här. Jag fick ett saura. Yoshi wins! Som Jake Jonas ville ta. Jag klickar dig kvar. Det är någon kvar när han säger en spike eller fortsätter med en spike, så han sa spike! Jag älskar det, jag älskar det. Det där får inte vara med en Sora. No spike, no sauce. Ja, men är det så att drag down kombonen som Sora hade? Är det så att komma in i spillet? Man satt man i spillet. Ner, ner, upp, ner. Ja, men alltså, Meister och Kamehameha, jag har fått inte att tro att Sora faktiskt inte är så lame som folk säger. Liksom, jag spelade honom bara som... Stop the battle! Det blir något bättre ner och ner, upp smash, ner och ner, upp. Och så ser jag på dem och säger sånt. Ja, men drag down kombonen till Kamehameha, fy flate. Mm. Jag liker speciellt när du får bomb. 3, 2, 1, ja, go! Wow, Wolf saknar med laser. Kanske tror jag. Vi kommer här, 50% easy. 60. Backer. Och den är ett. Den är ett. Den är ett. Så gud får han att börja ljuga med tränning en gång. Och fin app till. Bra play som faller på alla. Gud, vi får ju på något nu. Du är på precis som sånt här, det ska det vara. Små vackerbil. Vi ser från Matoa, vårt lokaler. Det är så varmt. Det är det närmaste vi vet jag tittar. Men om du vill hanka ut på ledge och... Åh, det var en viss grad av rage. Jag är inte för oss. Jag menar backdoor enkelt här. In my boot. Ja. Alltså... Jag får ha den backdooren, bro. Men det blir en kul från upptrum. Det är kul, det är kul. På snacken. Vad skriver du om mitt namn, bro? Skriver du din? Alltså, jag har inte skrivit resten på 100%. Du måste rejt, tänk jag på. Om vad? Men det kan funka om du kanske smakar på en hög kvart. Är det en vanlig bio? Den där delen dräper till slut. Man är på plats och så är det så som Sanders. Ja, det är mycket mycket. Jag likar det. Jag ganska det. Puff, Pro, M. Men det är sant att det är med. Jag ser inte hur det är öppnet. Det är som det gör. Då du går in och så bara stopp. Det var faktiskt ett stund. Det var min på Puffet där. Att man la ut det extra till sig. Det är fan bra. Den där som har fått. Är Malin död? Malin är död. Får få något högre procent så målet bara som en som Anders och Nodd. För en stack hit från dörr där. Kanske en concept over there. Då tror jag i så fall att Malin har lite fint att hypera spektionen. Så att han går på dess öppning så vi har kollat upp där. För det har jag fått glömma. Det är också kämpa och tappa ut att han har fått ut av det. Jag har fattat mig lite på Malin. Kör en mixer på tajningarna och liksom att utnyttja. Kul veta. På dashattacken också. Inför lite tjock sa Yoshi. Men det är nog bättre att de vet att den vill ha mer chack om att den här tjocken kommer. Han har inte sist i det. Det är sant. Han vill sörja på en punish. Nej, jag kollar på uppsmashen. För att backa honom, jag tänkte på den nu. Vi blandar, och upphattning. Så tog Nudia och Malin. Vänta på det uppe, Shield är klar för nästa option. Malin skulle vara väldigt bra nu. Jag lättar så fint. Det där är inen. Oj, gynna.
klarte å rulle etter gemmen før han fikk grabben. Ja, det liksom gir ikke litt mening. Altså, Joffrey kan gjøre ting på sånn måte før, så kanskje. Men jeg kan også kalle mana. Det er best for fem. Du leder til en kalle. Du må lære deg å telle games. Kom til meg nå! Hun kan funke faktisk for Kali nå. Det er sånn enkelte spillere, enkelte regioner blir at different views når de er nede i losers. I Rogaland er vi Tom. I Trondheim er vi Whoopi, selv om han er retired. Bergen er ikke aktisk. Skulle ha tatt det gamet! Ja, i revert meg.
på det trappan. Nej, jag måste bara checka. Well played. Yeah. Wow. Ska vi köra ett litet vinnarintervju? Är du gira kallad? Oj, oj, oj. Ja. Ska vi stoppa kärsen min som ligger där nästan nu? Kallad var väl 3-1 någonting va? Ja. Du startade med Mario som du sa att du skulle ge dig losers. Ja. Var det en viss adaptation av Malin som gjorde att du bytte underweiss där? Det var väl kanske det motsatte. Jag följde mig confident så jag hade lyst till att gå bokstaden på. Fordi det var en work in progress som jag begynte med. Kult. Så ja, men det är nog att jag följde mig när det att och Malin gjorde ju mig rädd likaväl då. Så jag skulle ju kanske inte ha byttat, men det var kjekt å prøve. Ja, ja. Absolutt, det er veldig gøy karakter å både se på og spille. Følte du fikk veldig mye ut av fastfolk, så er det spesielt. Du har klart å strappe Malin i mange sammenhenger. Ja. Press på skjoldet, space var riktig. Var det mid-game eller mid-sit eller taking som du merker du måtte gjøre etter hvert som du gjorde bytte? Det var vel at jeg hadde fått inn to gameser, og da var jeg... Fordi på en måte når man spiller mot Rapper Malin, så er det på en måte en rytme man kommer seg inn i, og den bytte jeg å føle, og da, ja. Da var jeg content, og da prøver jeg. Veldig, veldig bra. Du sa du tilbake fra Lusers, etter at du slått ned av nettopp Malin. Denne gangen så har du ikke noen NSDs, faktisk, med Wolf eller Mario. Yes! Du klarte det. Go! Så det kan du si deg veldig fornøyd med. Og så slår du Ingvar i tillegg som... Du outplaced siden ditt, rett og slett. Det var jo faktisk andre side på grunnlag av at Ingvar hadde mer out-of-region-data. Nei, sant det. Så det var jo kjekt det da, at jeg kunne begynne mot ham, fordi Ingvar er jo blitt veldig god. Ingvar er kjempegod. Det merker jeg hvordan jeg spiller mot ham. Ja, det er skummelt. Ja. Snakk om out-of-region. Kommer vi til å se deg out-of-region snart? Ja, det blir vel i november, det. Blir i november på snart? Blir i november. Nydelig. Jeg skal ta og sjekke dobbeltsjekke data, men det er første helgen i november. Så jeg mener på at det er 5-6 november. Det skal ikke Ingvar. Det er altså om to uker. Oh shit, da må jeg grind den, da må jeg. Det må du gjøre. Let's go. Er det noen i Trondheim du gleder deg i så fall spesielt til å møte, som du har lyst til å call out? Lekkeren. Lekkeren, ja! Det er kult fint. Ja, vi elsker Vilja. Det gjør jeg selvfølgelig. Men gratulerer. Ja, jeg vet ikke om han kommer, men det hadde vært veldig koselig. Gratulerer med seg, Carlet. Takk. Og takker vi for oss her, så er vi tilbake med nytt innhold på kanalen på neste Good Vibes. Yes!